Hejsan, i dagens video kommer jag att visa hur jag gjorde de här EM-naglarna. För att imorgon är det ju final i EM mellan Portugal och Frankrike. Så då kände jag att det var passande att göra såna här naglar. Så då sätter vi igång. På lillfingernageln målar jag en fotboll och då börjar jag med att måla två lager av ett vitt nagellack och jag använder China Glaze White on White. Om det är någon nagellack ni undrar över så kan ni bara fråga det nere i kommentarerna. Och sen så tar jag ett svart nagellack med en smal pensel och målar en... Hur många hörn har den? 1, 2, 3, 4, 5, 6... 6 hörning på mitten av nageln med svarta streck. Och sen så gör jag flera 6 hörningar bredvid varandra så att de kopplas ihop. Och sen så kommer jag att fylla i dem. När jag fyller i dem så använder jag den andra sidan på min nailartpenna som är ett prickverktyg. Och då så fyller jag helt enkelt bara prickarna med svart. Och ni får se i vilket mönster som jag fyller dem för jag kommer inte kunna förklara. Sen tar jag tandpetare som är doppat i vitt nagellack och fixar till lite där sträckorna blir lite för tjocka och konstiga. Sen så kommer jag att måla en bokal på min pekfingernagel och då börjar jag med att måla hela nageln grön. Och sen så tar jag gul färg och börjar måla bokalen helt enkelt. Ni får se hur jag målar den för att det är lite svårt att förklara. Men först målar jag i alla fall den här själva skålen och sen foten och sen de två handtagen. Sen tar jag ett guldigt nagellack och fyller i bokalen så att den ska bli lite mer guldig och inte så jättegul. Det kan man såklart göra från början, men jag ville börja med att ta gult under så att det skulle synas lite bättre. Sen kommer jag att måla Portugals flagga på min ringfingernagel. Och då börjar jag med att måla hela nageln röd och sen så tar jag nageltejp och lägger det lite på sidan av mitten. Om ni förstår vad jag menar. Och sen så målar jag den andra sidan av tejpen grön i en mörkgrön färg. Och sen drar jag bort tejpen direkt innan nagellacket torkar. Och sen så tar jag gul färg igen och målar en cirkel mitt på nageln så att den går över de båda färgerna. Portugals flagga är lite krånglig att göra så den blev lite kladdig. Men ja, och sen så drar jag ett streck, ett gult streck i mitten av där de färgerna möts. Och sen drar jag tre streck på varje sida. Det är inte exakt så här flaggan ser ut för jag fick göra den väldigt mycket förenklat när det är så smått. Men på ett ungefär i alla fall. Och sen så tar jag vitt nagellack och målar som själva den här märket som är i mitten av den gula ringen på Portugals flagga. Sen så tar jag rött nagellack och målar ett rött streck som följer kanterna på det vita. Alltså jag suger på att förklara det här men ni ser hur jag gör i alla fall. Och sen så tar jag ett blått nagellack och ett prickverktyg och lagar 5 små prickar i mitten av... på det vita i mitten av det röda. Och sen så kommer jag ta en tandpetare och göra gula prickar på det röda. Och jag gör 7 stycken gula prickar för så många var det. Och sen så kommer jag att måla Frankrikes flagga på min långfingernagel. Och då börjar jag med att måla min nagel i 2 lager med ett vitt nagellack. Och sen kommer jag att sätta 2 stycken nageltejpar i mitten för att jag vill ha fältet lite bredare. Och sen så kommer jag att måla ena sidan mörkblå och den andra sidan röd. Och man får vara noga med att det blåa och röda hamnar på rätt sida så att man inte råkar göra den spegelvänd. Och sen så drar jag bort tejpen direkt innan färgen har hunnit torka för annars så kommer färgen att komma med och då blir det inte snyggt. Och sen så är det bara att måla på överlack för att få naglarna jämna och fina och hålla länge. Så här gjorde jag alltså de här EM-finalnaglarna. De var ganska svåra att göra men de blev ändå ganska bra. Hej då!